Jag tog min jägarexamen här på Knivsta herrgård och det är nog bland det bästa jag gjort i hela livet. Inte bara var det kul, gott käk, fantastisk miljö. Skjutbanan som man kan träna och ta provet på är 150 meter bara. Jag vet inte om ni hör, det smäller lite grann här borta. Jakt har blivit en stor del av mitt liv. Steffo heter jag och jag är delägare och ordförande för Knivsta. Så jag är ju inte helt objektiv. Men skit i det, det är så kul att jaga. Det är alla rätt, prylarna, sociala samvaron. Allt vi skjuter när vi arrangerar jakter här serverar vi också på krogen. De där, två doven här. Jag sitter i jaktrummet, där inne har vi examen. De där två sköt jag dubblé på. Jag hade faktiskt lämnat tornet och skitit lite grann. Det händer ju att man blir lös i magen och så. Och då har vi hängt upp våra troféer och små berättelser här i jaktrummet. Jakt, kanon, Knivsta herrgård, kanon. Ni är välkomna.